Ja, här har vi en stor bok. Den är då i folioformat. Vi brukar säga folio. Det är då när arket som den ska tryckas på är samma storlek då som går in i tryckpressen. Och viker man det arket en gång, då blir det en folio. Och den består alltså då utav två blad eller fyra sidor. Den här boken är också ett helskinnband som är en marmorerat. Och vi ser också en blombård i guld runt omkring. Och på ryggen har vi också i ryggfälten en örn som sitter på en åskvigg, också förgylld. Och öppnar vi sedan boken, tyvärr har den börjat gå upp här i falsen, så har vi då ett, ska vi säga, chockrosa eller cerisrött försets. Och även här har vi då inre gulddenteller. Och vi ser med samma här att boken är gjord för en speciell betydelsefull person. Den saken är klar. Och det är också, när vi öppnar boken, så är den inte tryckt på vanligt vitt papper, utan på ett mycket kraftigt papper som dessutom är ljusblått. Det är infärgat till ljusblått. Boken är skriven av en som heter Peter Berrettini, men han är då mest känd som Pietro da Cortona. Och det var en av, ska jag säga, de främsta inom högbarocken i Rom på början på 1600-talet. Vad ofta konstvetarna inte känner till, det är att han i sin ungdom också har gjort en anatomisk atlas, och det är den här. Han lär ha varit klar med det här omkring 1617 och även tog gravörerna vid och plåtarna graverades. Men boken kom aldrig ut. Plåtarna hittades drygt 100 år senare i Vatikanens källare. Och det var några som tog hand om det där och tyckte man kunde ge ut den. Kanske ju, inte just då som en ska säga, handbok eller lärobok för läkare, men för konnässörer, för att de var så vackra, hans bilder. Här ser vi då olika muskelmannekänger som står i ett landskap. Vi ska se, jag tror till och med han har ofta med en spegel där man också kan få en bild från en annan sida. Ja, det var lite exempel på en av de vackraste anatomiska böcker vi har ifrån 1600-talet, men som inte trycktes då förrän, jag tror det var 1781. Här har vi då med romerska siffror, 1788 till och med. Ja, jag vill ju då ta reda på allt om ett visst exemplar av en viss upplaga av en viss bok, brukar jag säga. Och då är det ju särskilt man vill ha reda på proveniensen, vilka som har ägt boken. Och i det här fallet så finns det en inskrift här. Det står Emmanuel Alain, Présenté de Monsieur Thomas Aspelin. Och Thomas Aspelin var inte så svår att hitta. Han var rätt så berömd i Stockholm, sällskapsliv. Och han hade också en tobaksfabrik på Hornsgatan, den största i Stockholm. Det sägs också att han var kanske en av Stockholms rikaste personer, Thomas Aspelin. Men en tobaksfabrikör som har en sån fin anatomisk atlas, det stämmer ju inte riktigt. Det verkar helt otroligt att han skulle ha en sån bok. Och varför står det på franska här? Och vem är Emmanuel Alain? Ja, jag kom inte längre just då. Så höll jag på att gå igenom någonting helt annat och letade i en bibliografi över sådana som hade disputerat i Uppsala och finner plötsligt ett namn, Emmanuel Harlin. Alltså inte Emmanuel Alain. Och sedan när jag tittade då i en annat referensverk så fick jag reda på att för att skaffa sig lite pengar under sin studietid i Uppsala
så reste han ner och fick ett jobb i Stockholm som informator åt Thomas Aspelin och hans son och namne, också Thomas Aspelin, som blev ännu kändare och en välkänd figur i Stockholms sällskapsliv. Ja, då var det löst. Men fortfarande var det konstigt det här hur en tobaksfabrikör har en anatomisk atlas från gamla tider. Då vill jag, kommer jag tänka på att jag ska slå upp och se om jag kan hitta vad det där stämpeln med örnen är för någonting. Jo, det är Napoleons bok. Det var Napoleons märkning. Napoleon var förlovad med en flicka, Desirée. Och hon träffade då en annan kille, marskalk Bernadotte, och som blev kung av Sverige. Och de flyttade då till Sverige. Men hon hade fått utav Napoleon en hel del böcker som han kanske inte ville ha kvar i sitt bibliotek. Och han skulle då ha mest krigsskildringar, kartverk och geografiska böcker. Och den här kanske tillhörde något av det hon fick ta över. Och sedan när hon kom till Sverige så hade hon också med sig det biblioteket. Och det förvarades då på Stockholms slott. Den här tobaksfabrikören Aspelin var säkert ofta en gäst. Och Desideria, som hon hette här i Sverige, hon ville alltid prata med folk som besökte slottet. Och fråga liksom hur livet var där ute i Stockholm. Hon gick nästan aldrig ut. Och de kanske lärde känna varann och kan berätta lite grann om sitt liv. Och sin duktige son som hade lärt sig så otroligt mycket på grund av sin duktiga informator, Emanuel Harlin. Och jag vet inte när det här kunde ha skett, men möjligtvis kan det vara när han skulle doktorera och blev medicinedoktor 1822. För då var Desideria i Stockholm. Att han säger då att ja, jag skulle så gärna vilja ge honom någon present. Ta den här, kanske drottningen eller Desideria säger. Och han fick den här boken. Men så ville han ju också ha en inskrift i den. Och då kanske det är drottningens hovdam som på franska, de talade bara franska, skrev i det här. Ja, den här stackars Emanuel Harlin, han blev läkare på Karlstens fästning i Bohuslän. Och där gick det väldigt mycket smittosamma sjukdomar och han dog redan vid 29 års ålder. Och då kom boken säkert ut på marknad. Där har vi en liten glipa i proveniensen. Men nästan läkare som har en är Carl J. Sandahl. Och han hade en hel del fina böcker som skänktes till Läkarsällskapet. Och det var alltså i Läkarsällskapets bokkällare som jag hittade den här volymen. Ja, då har vi alltså en rätt så bra proveniens. Napoleon, drottning Desirée, tobaksfabrikör Thomas Aspelin, läkaren Emanuel Harlin, läkaren Carl J. Sandahl, Svenska Läkarsällskapet och nu Hagströmerbiblioteket. Så det kan lönas ibland att gå på djupet i varje exemplar av en viss bok.